Hans Arnold är, det är ett geni, det är en konstnär med en fantasi, med ett space, en egen värld som är jätteintressant. En svensk Dalí. Hur är en sån människa skapt som målar en sån häftig bild? Så helt plötsligt så åkte ABBA upp där på cred-listan över de coola banden. Och du borde vara en skräckens doktor. Doktor Arnold. Det var bra. Vår bebis. Vår bebis. Ja, vår baby. Thank you.